gulddivisionens final. 100 000 i första pris. Favorit och stor sådan, nummer 10, Legolas. 1,30 står han. Han delar alltså tillbaka bara 13 kronor på en spelad 10. En perfekt start. Det är bara Ultimo H utifrån springspåret som är lite sent ute och tona galoppsteg. Men det är nummer 1, Fine Miss till ledningen. Fine Miss får nummer 3, Onyx Chateau. Och ut i tredje spåret nummer 4, Unor Borg. Och Legolas där, ja, Thomas Nilsson blir tvungen att backa. Kanske till näst sista häst till och med för att komma ner. Som femte häst i andra paret utvändigt sitter nummer 2, Quiggin. Där bakom Quiggin följer det sen nummer 9, Horn Shooter. Innanför den är det nummer 11, Sweet Bear. Och så följer Caroline R. Och Legolas följer bakom. Sen en liten lucka till Ultimo H nummer 7. Första 500 körs efter en 15,5. En mycket bra öppning med andra ord. Så börjar det sista varvet då med nummer 1, Fine Miss i ledningen. Nummer 3, Onyx Chateau på utsidan. Bakom smyger 8, Mr. Basket. Utanpå den nummer 2, Quiggin. Quiggin har fått ett helt perfekt lopp i det andra paret utvändigt. Så följer invändigt i det tredje paret nummer 11, Sweet Bear, som på utsidan har nummer 9, Horn Shooter. Så följer nummer 6, Caroline R. Så följer också Unor Boy. Och utanför Unor Boy är det nummer 10, Legolas, i det femte paret. Fortfarande ingen attack ifrån favoriten. 650 meter kvar. Där börjar Legolas att röra på sig. Jag tycker inte det biter så där fruktansvärt bra vid attacken. Däremot gör det från nummer 2, Quiggin, som snabbt sticker ifrån det andra paret utvändigt. Och får ett tredje spår för Fine Miss. Och Onyx Chateau kan svara upp. Fortfarande nummer 1, Fine Miss. Onyx Chateau på utsidan. Hon skjorter glider upp perfekt i ryggen på nummer 2, Quiggin, ut i tredje spår. Och bakom där sitter Legolas. Hela fältet mycket väl samlat. Ny attack från Legolas. Nu ut i fjärde spår. Han har fortfarande ett par till längder fram. Men nu kommer Legolas. Fort går han. Horn Shooter går också fort. Quiggin går fort. Men Legolas långt ut i banan. Har ännu inte fått grepp på Horn Shooter. Nu ska vi se om det finns något kämpa i Legolas. Horn Shooter håller fortfarande Legolas stången. Nummer 9, Horn Shooter, har fortfarande greppet. Och nummer 9, Horn Shooter, Raymond Ström, vinner gulddivisionen före nummer 10, Legolas.